2112, lösekommunen är exakt. Det betyder att ni behöver inte ha miniräknare här. Om det är inte exakt. Om den ger inte exakt. Okej. Ja. Då har vi. Vi ska börja med A. Så har vi 2x upphöjt till 2 är lika med 30. Och dividerar vi med 2 därför att det är multiplikation. Så blir det 1. Så har ni x upphöjt till 2 är lika med 15 kvar. Och då tar man roten ur till båda. Så får man x är lika med. Jag brukar skriva x av 1 direkt. Roten ur 15. Och den x av 2 är lika med roten ur 15. Alltså negativ, förlåt. Det ska vara negativ där. B. Har vi x upphöjt till 2 är lika med 36. Aha, vi har fjärdedelar där. Och sen det är division så måste vi multiplicera med 4 båda led. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 36 gånger 4. Utan att använda miniräknaren, ni kan ta direkt den här. Så har jag x är lika med x sub 1 då. Och x sub 2 direkt så. Så har ni roten ur 36 är 6. Nej, förlåt. Roten ur 36 är 6. Och roten ur 2 är 4 är 2. Så har ni 12. Och säkert den nästa är negativ 6 och 2. Och det är också negativ 12. Vill ni testa den, använd miniräknare gärna. Men det räcker också att använda. Multiplikation är så pass flexibel att man kan använda på det sättet också. Ska jag fortsätta se. Här uppe gör jag det. Så har vi 4x upphöjt till 2. Plus 12 är lika med 20. Så har vi samma sak som ekvationens lösning. Vi har positiv 12 där. Vi vill inte ha den. Så vi har negativ 12 till båda. Så har vi 4x upphöjt till 2 är lika med. Vad blir det? 8. Och då får vi dividerat med 4. Dividerat med 4. Därför att det är multiplikation. Så får vi bara x upphöjt till 2 är lika med. Vad blir det? 2. Och tar vi roten ur till båda. Så får vi x av 1 är lika med 2. X av 2 måste vara negativ 2. Jag menar den roten ur. Så bara ta bort den här så att ni. Det är lättare att skriva. Menar det roten ur 2. Negativ roten ur 2. Därför det var exakt de efterfrågar. Och det sista D nu då. Vad kan vi använda D? Den här då, svart. Eller vi har en annan. Ska ta en annan. Det är inte så. Okej, okay, D. Okej. Okay. Så har vi 2x upphöjt till 2 plus 3x upphöjt till 2 minus 8,5 är lika med 22,75. Okej. Okay. Så har vi 5, 2 plus 3 är 5x upphöjt till 2. Och sen vi har negativ där vi vill inte ha. Så positiv 8,5. Hoppas jag att det är 8,5 positiv. Så har vi, ska bara sudda bort den här. Lägger den här. 5x upphöjt till 2. Det här blir 0. Så har vi 5, 2. Vad blir det? 100. Vad blir det? 9, 10, 1. Eller vad blir det? Det blir 31,25. Och sen dividerat med 5. Dividerat med 5. Så x upphöjt till 2 är lika med.
Och den där är utanför min hjärnans förmåga just nu. Så har vi 31,25 dividerat med 5. Så får vi 6,25. 6,25. Så tar vi ruten ur av båda. Och jag vet, jag har använt det här många gånger, att x av 1, 625 är det samma sak som 25. Det måste vara 2,5. Och x av 2 är lika med negativ 2,5. Och jag ska kolla i min miniräknare om det stämmer. 6,25. Och det ska vara 2,5.